plugga för plugget online. Den här gången tänkte jag skulle gå igenom lite grundläggande hur man räknar med negativa tal. För det är så att det finns ju också tal som är liksom mindre än noll då, som ligger alltså på, ja, om man tänker sig en termometer, kallgrad helt enkelt, va? Som ligger under noll förstås. Och termometern är kanonverktyg att ha i tanken när man räknar med negativa tal. Jag ska se några exempel. Första exemplet här, 5 minus 7. Då är ju faran att man tänker, ah, det blir 2, för 7 minus 5 är 2. Men det står ju inte så. Man måste ju börja här och tänka 5 minus 7. Man får inte tänka 7 minus 5, man får inte vända på det här. Hade det varit en multiplikation, då har jag kunnat kasta om det. Men inte när det gäller en subtraktion som här var. 5 minus 7, men jag tänker att jag har 5 grader. 5 grader varmt alltså. Och så sjunker temperaturen 7 grader. Vi vet en termometer, en klassisk termometer som man kan tänka sig. Den här nollpunkten där, ingen digital termometer utan en klassisk sån här 1, 2, 3, 4, 5 grader varmt här uppe va. 1, 2, 3, 4, 5 grader kallt här nere så. Om jag då har 5 grader varmt, startar där och så sjunker det 7 grader som jag sa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Då hamnar vi på 2 grader kallt va, alltså minus 2. Då svaret här är alltså minus 2. Och då sätter man också gärna en liten parentes runt det svaret så visar att det är ett negativt tal. Det är inte räknesättet minus, det är inte subtraktion utan svaret är alltså minus 2. 2 grader kallt. I det här fallet, exempel 2 här, så startar jag på 3 grader kallt, minus 3, där nere va. Och så blir det 4 grader varmare från den punkten. Stiger 4 grader alltså. 1, 2, 3, 4. Vad hamnar vi på? Jo, vi hamnar på 1 grad varmt. Alltså plus 1. Och då får ni väl skriva plus 1 om ni vill. Men det är sällan man tar med det plustecknet. Då. Utan bara helt enkelt 1 är svaret där. Här är lite knivigare. 2 grader kallt. Och så sen blir det ytterligare 5 grader kallare. Det sjunker 5 grader från det här minus 2. Oj då, nu räcker inte min termometer till. Men vi får tänka. 1, 2, 3, 4, 5. Vi kommer hamna nere på minus 7 grader. Va? Svaret här är alltså minus 7. Och en parentes runt där för att visa att det är ett negativt tal. Va? Termometern är lysande att använda när man räknar med negativa tal. Sen finns det några specialfall som ställer till det. Så är det alltid. Va? Det här exemplet. 20 minus minus 30. Och då funderar vi så här. Vi ser att det är 20 grader varmt, vi åker utomlands. Det är 20 grader varmt på Mallorca, säger vi. Mitt i vintern här i Sverige. Här i Sverige är det 30 grader kallt. Och så frågar jag då, vad är temperaturskillnaden mellan vad vi har här i Sverige och vad vi har på Mallorca? Det var alltså 20 grader varmt där och 30 grader kallt här. Och det är en temperaturskillnad på 50 grader. Det är ganska självklart, va? Ska man räkna ut en temperaturskillnad, då tar man ju alltid den ena temperaturen minus den andra. Då ska vi kika här nu. Det har jag gjort så. Det är 20 grader varmt på Mallorca. Och ska jag räkna ut temperaturskillnaden till 30 grader kallt. Då lägger jag ett minus här. Här vet vi att svaret ska bli 50. Då har vi det som redan konstaterat. Va? Och då finns det den liksom regeln att två minus i rad så här. Det blir ett plus. Så här kan man alltså ersätta med ett plustecken. Så jag kan alltså tänka 20 plus 30 och svaret blir 50. En sån här liten regel med negativa tal som man måste helt enkelt lära sig. Men det här exemplet med ja, nu Mallorca och Sverige på vintern, då ser man att det faktiskt stämmer.